Noelie on the beat. Okay. What's good, baby girl? Katten i trakten. Jag heter Abdullah, kommer från stan. Alla sa till mig att jag är mår inte bra. Men jag sa till honom, du kan inte dra mig härifrån. Nej, för jag tar på dig varje dag. Dag. Av syndrom. Det är inte bra, för han är ett fån. Max, Max gillar massa carbonara. Det ser man till på honom. Oskar och Julian bråkar hela tiden. Louis han med, han är rädd hela tiden. Louis spelar förr hela dagen lång. På sin krombok, men han har ingen kalsong. Ja, jag gick till en gamling, kastade lite stenar på honom. Han bara nej, okej, okay. Jag bara what the fuck. Åh, Fortnite, season OG, crazy. Shout out to Jacob.